Klockan är typ 7:50. Och anledningen till att jag är vaken så tidigt är för att jag ska till en körskola. Duschat och min deo ska torka så att jag kan liksom inte visa för jag bara BH. Fan! Så, tröja på. Oj, den är lite stor men... Ja, den får vara så. Det enda jag hinner göra nu är typ att göra lite ögonbryn. Kanske böja mina ögonfransar eller något för att alltså... Alltså jag hoppas inte att det är någon snygging där när jag ska... Nej men... för att jag orkar inte vara... Så anstränga mig. Inte för att någon ska anstränga för sig om det är någon snygg där men... Jag blir roligt. Men jag vet inte riktigt hur det kommer gå till där på den där körgrejen för att... Jag tror jag ska köra och visa hur långt jag har kommit i min körning. Det går faktiskt väldigt bra för mig, helt ärligt. Och då ska jag köra för någon av dem, tror jag. Annars så vet jag inte vad jag ska göra. Jag tror, alltså det här är bara en koll för att se så att de kan hjälpa mig vilken körskola jag ska välja sen. Så pappa kommer och hämta mig 7:50 och klockan är 55 nu typ. Och 5 minuter måste jag väl börja göra mig färdig, ja. Kommer inte hända. Allt innan han säger jag hämtar dig 7:50 så kommer jag ut 20:15. Men nu har jag ju faktiskt en tid att passa så nu har jag jävligt bråttom. Så nu blir det ingen noga här alls som ni kanske ser. Senare idag så ska jag till Åland. Till min mammas kille Tobias. Och hans dotter Isabelle. Hon är ju ganska gammal med mig. Nej, jag skojar. 15 snart. Och jag är 17 men det är typ min ålder. Jag är typ så gammal i huvudet. Vill ni veta en rolig nyhet? Jag och Ida, min kompis, ska åka till Cypern. Och vi ska vara där själva. Och det kommer bli så jävla nice. Jag är så taggad. Alltså jag har alltid velat åka utomlands med en kompis. Så att nu kör vi. Nu kör vi! Vad tycker ni? Är de snygga? Fy fan. Alltså jag vet inte hur ofta jag noppar mina ögonbryn men de växer som ogräs. Och jag är typ den enda som inte tycker det här gör ont. Jag tycker bara det är nice. Den här smärtan är liksom inte ont. Jag vet inte varför jag... Okej, misstolkar mig inte det. Jag gillar inte smärtan. Men jag menar, jag tycker inte att det gör ont. Förlåt om jag har så dålig jävla kamera och dålig redigering. Alltså jag skäms typ. Men var så nu helt enkelt. För att jag orkar typ inte bry mig. Eller jo, jag orkar ju bry mig eftersom jag tänker på det hela tiden. Men jag menar, nu får jag vara så. Innan jag egentligen inte stå här och snacka massa skit. Så att, åh mitt hår. Alltså jag är så dum och duschar typ 5 minuter innan jag ska gå. Så nu ser det ut som en jävla nunna. Jag vet inte vad nu när så jag ska inte säga det. Ska åka så här kanske och bara hej det är som Lovisa. Och de bara ja dra. Nu tror jag att jag har lite bråttom. Sorry pappa om jag är sen. Men oj. Bra bena helt jämn. Oh I like that. Jag var på mig som svarta vanliga jeans och en tröja. Alltså jag har inga vita strumpor. Och nu kommer jag på att det fanns ett par mammas resväska så att. Nu snor jag dem så lägger jag tillbaka sina svarta. Alltså jag klarar inte av att ha vita skor och svarta strumpor. Tjej. Oj. Tror du var så rasig? Oj, nu börjar bli det. Ah, ja, då får jag väl vara det då. Så. Då kör vi. Oj. Jag bytte vita strumpor. Jag klarar inte av dem. Det är trasigt. Så sitter jag ner. Måste jag ha skor? Mina skor är jätteslitna. Jag vet. Så. Don't comment. Ser det antagligen jättedumt ut kan jag tänka mig. Så. Titta. I fix it. Jag borde ju bli för kär. Frisör. Och så blev jag så här jätteröd i ansiktet. Ser ut som jag rodnar. Nu är min pappa här. Så nu går vi ut. Ta med mig jacka ifall att det blir kallt. Jag kan alltid börja frysa så att det kan ju vara lika bra. Jävlar, nu har jag fan lite bråttom som vanligt. Sådär, nu ser man inte mig. Aldrig lämnar det tänt för jag känner som att jag ska börja brinna hela tiden. Så, jag är på väg. Nu ska jag övningsköra dit till Sollentuna. Sen så ska vi, pappa lämna mig där. Ska vara ensam där borta. Vi skriver där, alltså 8:40, 8:30. Så vi är ju liksom i god tid. Det är inte så att vi kommer sen. Förbered, jag ska köra. Nu kör vi! Säg hej då. Ja, där, kanske. Jag ska försöka köra lugnt. Så den inte flyger åt helvete den här gången. Så pappa på någon musik som inte är tillåtet när jag kör. Oj, nu kommer en bil. Just den ska upp dit. Sen ska den dit. Jag har lärt mig nu. I'm ready to go. Jag ska försöka köra lugnt. Så den inte flyger åt helvete den här gången. Så häftigt kör jag väl inte. Oj, vad ljus. Kan du stänga här? Det har varit jätte... You make it right. Nu kör vi. Jag kör den här småvägen. Ett sådant.
vågar inte gasa när jag är där. Här gillar jag inte att köra igenom. Man märker knappt att jag övningskör. Nej. Eller, tycker jag. Jag ska sätta upp den här. Första blinket. Vi är framme på körskolan. Så nu kommer jag inte kunna filma. Bye. Nu ska jag tvätta. Bra där. Nu är jag hemma från trafikskolan och... Det är åt helvete. Jag var jätteokoncentrerad. Eller jag var koncentrerad men... Jag var så nervös och jag typ så här, det gick bara dåligt. Och jag, alltså jag failade verkligen på allt. Men det var ju bara en lektion så jag gör ingenting. Jag kände mig fett dålig och jag bara kände bara usch fuck det här. Och sen skit i det. Så ska man ju inte tänka, man ska ju fortsätta. Men jag är inte ju glad just nu så hej då. Alltså igår fick jag sån craving på cola så jag var tvungen att köpa den idag. Det var helt sjukt. Jag bara oh my god jag måste ha cola. Så bara klunkat typ vatten. Men man ska ta två Alvedon för att jag typ dör av smärta. Jag vet inte magen. Jaha, hej då. Oj då, fuck. Nu har jag bara suttit i soffan och pluggat skitlänge på en app. Där man kan så här, öva på vägskyltar och sånt. Nu väntar jag på mamma, hon kommer hem 16:30 eller typ så här 24. Och då ska vi åka till mormor och äta middag. Och sen kommer vi dra till båten som går till Åland. Och sen så kommer vi sitta på den båten i typ 2 timmar eller något. Sen är vi framme i Åland och vi är framme där på finsk tid typ 12 på kvällen. Nu när det var för min näsa är röd så har jag så här ett beroende som jag sitter och klämmer på den hela tiden med min sån här klämmare som jag köpt. Så det har jag hållit på med. Alltså jag gör det typ för ofta och hela tiden. Jag har i alla fall lovat mamma att städa så nu ska jag ta mamma på papperskorgen och sen ska jag städa lite mer. Så det är typ städat nu och kommer hem från Åland. Men jag vet inte vad hon tänkte med för att Amanda ska vara hemma under helgen så att jag antar att det kommer ändå stökigt. Ja. Lite stökigt kanske. Det måste göras. Så. Kan ju ni följa med mig ut och slänga den här? Let's go! Vi kan inte missa för mycket tid för nu måste jag köra. Stelt. Det känns som det enda jag gör i mina videos är att städa. Men jag lovar att jag har det. Fuck. Det här går inte bra för mig. Ska jag i alla fall fortsätta med min städning som inte är så himla rolig att se på. Nu ska jag måla mina naglar. Det får bli rött för att jag hade ingen annan färg. För att jag har löst naglar eller gelé med färg på. Så då har de rullat av några stycken. Så nu bara orkar jag inte med det. Så nu ska jag måla av det. Nu är vi på väg. Jag är skitirriterad just nu så jag orkar inte filma. Men vi ska i alla fall åka till mormor och äta. Och sen ska åka till Åland. Nu är vi på väg till båten och vi ska åka till Åland. Som jag redan sagt, men är du taggad? Där är ju Bengt och Nova. Var det? Är det Nova? Nova, Nova, oh my god, Novis! Hej, hej Nova! Hej Nova! Hej jag! Det värsta på de här båtarna i tåren. Det är så jävla äckligt. Nu är vi på taxfree. Mamma kollar på parfymer. Hello! Hej Nova! Hej! Har du sitt? Nu är vi framme i Åland! Mm-hmm. Vi träffade Linnea, min gamla halvsyrra, på båten. Och det var jätteroligt för jag inte träffat henne på jättelänge. Så nu åker vi ut från färjan och nu kör vi! Mamma bara, varför åker ingen här? Så kör de på en väg där borta där ingen annan kör. Och så bara, ja mamma, kanske för att man inte får det. Kul var det ju. Nu, vi kommer ju fortare fram. Ja. Alltså först håller vi på att köra över en katt som sitter liksom precis vid kanten så här. Och då tänker vi svänga tillbaka och kolla hur det är med den och kolla om den mår bra för den bara satt kvar. Och så nu när vi fortsätter åka så bara håller vi på att köra på en till katt som också sitter precis vid vägen. Och den bara sitter kvar typ och det var den där sprang. Skitläskigt. Det här är min mammas favoritlåt sedan jag var liten. How it used to be. Baby you and me. Can't fancy we're each other's heart.
precis vid kanten. Och är det en till katt där framme nu? Som sitter på vägen, va? Eller i mås. De sitter verkligen precis vid sträcken på vägen. Men den inte hade haft ögon så att den inte sett det, för den blev löst. Och vi kör över en groda nu, alltså. Oh my god, mitt hjärta krossas. Vad är nästa grej vi kör över? Okej, det var den enda grejen vi kört över, typ 100 fjärilar, men det börjar bra det här. Ett rådjur. Alltså, vad är det för djur? Alltså, det är djur överallt. Det är till där framme, där borta. Nu är vi framme. Inte så bra ljus, I'm so sorry. God morgon, nu är det en ny dag och jag har sovit här inne med Isabel och idag ska vi åka vattenring. Vi är framme i Åland nu, som jag redan har sagt 150 gånger. Nu ska vi nog säga hej då. Ha det bra. Jag sover skitbra innan för första gången i mitt liv. För att jag hade öronproppar, jag hade döpt med asmånga. Kolla, det är så mysigt här. Här bor hon på den här tomten, så har hon lite vatten där nere, en litet sjö. Nu ska jag gå på dass. Alltså, det är inte min starka sida, men vi kör. Jag är nervös, det känns som någon ska typ så här ta en i röven. Landa, hey. Tror jag. Den är där i den där bruna. Kom. Så den funkar. Den har jag faktiskt. Den är rätt fin. Ja. Hej, nu är jag hemma från Åland igen och det var skönt att komma hem. Det är jättemysigt här på Åland. Jag ligger här och chillar lite. Ska redigera videon och sen så ska den upp! En jävligt seg uppdatering, men vi hade typ inte så bra internet. Eller jag hade inte så bra internet, så att jag orkade inte ens försöka lägga upp den. Så att, ja. Hej då, ha det så bra. Ses i nästa video.